Ok, så kjører vi. Da drar vi etter skogen. Någonstans. Jaha! Då har vi tagit oss till Ryssjön. Så här ser den ut. Hemskt mycket vatten. Och helvete för mycket vatten. Ja, nu är jag här. Så, nu är vi klara. Nu åker vi. Ja, som sagt var, nu är jag på Ryssjön. Det var rätt mycket vatten igen. Men jag ska ta mig, jag tror det är 1,5 kilometer bort, så jag tog motorn med mig idag. Men det är ju strålande väder. Så jag vill bara sitta här och mysa lite grann. Vi får väl sitta där bak nu. Fisk! Joho! Oh! En liten borre! Den var liten. Hejdå. Ja. Lilla sötnosen. Åh! Oh. Sorry. Fix it. Så. Liten fjott. Nu har vi fått en... Nej fan, det var en jädja. Jag trodde det var en fin abborre, men det var en jävla. Skit i det då. Skit nu då. Åh, du sitter så bra i läppen. Perfekt. Kolla ner bara. Perfekt. Nej. Wow. Åh fan, borre! Åh fan, det var en abborre! Åh kul, stanna kvar där nu för fan. Åh. Det var väl nice. Han går tillbaks. Tjuhuuu!